Så, vilken är PTS roll? Marcus Jonsson heter jag, är alltså enhetschef här på PTS, på enheten för tillgänglighetsregler. Så jag har den stora glädjen att ha många av de medarbetare som jag träffat här idag på min enhet, och det är vi som kommer att ansvara för implementeringen av tillgänglighetsdirektivet. Jag kommer här idag lite kort berätta om vad som är vår roll och vad vi kommer att jobba med. Jag kommer inte berätta om några lagparagrafer, om några direktiv eller lagar, utan kommer mer berätta om lite mjukare värden och vad vi kommer syssla med. Men jag hoppas att ni kommer tycka det här är intressant ändå. Så, vilken är PTS roll? Jag tycker det viktigaste att börja fundera på är fortfarande, som många tidigare talare varit inne på här, vad är syftet med den här lagstiftningen, så att vi hela tiden har med oss det i vårt arbete här på PTS och i ett arbete ute hos er arbetsgivare. Syftet med lagstiftningen är harmonisering inom EU. Det är det som är det viktigaste. Att samma lagar, samma regler gäller inom hela EU för att underlätta den fria rörligheten inom EUs marknad. Och jag tycker det är viktigt också att vända på det, att det här är inte något lagkrav som man måste efterleva och som innebär extra ansträngningar för er, utan det är någonting som vi vill göra. Och varför vill vi göra de här sakerna? Jo, att vi harmoniserar den lagstiftningen som är på väg inom de olika EU-länderna så att den är motsvarande inom alla länder. Det gör att det är lättare för er som är aktiva kanske inom olika länder att ni har en lagstiftning att förhålla er till. Det är bara samma krav som gäller överallt. Och den andra delen som gäller, som också är viktig och som är ett syfte, är att öka tillgängligheten för personer med funktionsnedsättning. Det är kanske det första man tänker på när man hör om tillgänglighetsdirektivet. Och jag tänker att det är självklart, som många har berättat om här tidigare, att vi vill att så många som möjligt ska inkluderas så mycket som möjligt i alla digitala tjänster och produkter. Men det innebär ju också vissa fördelar för er som aktörer. Är de digitala tjänsterna mer tillgängliga, då innebär det mindre belastning på kundtjänster. Det innebär kanske färre fysiska besök för att man har lättare att tillgodogöra sig av de digitala tjänsterna. Och det sista syftet då, en sund konkurrens, det vill säga samma krav gäller för alla aktörer inom EU-området. Det innebär ju också att alla konkurrerar på samma villkor. Det blir lättare för alla. Man slipper oroa sig för att en bank i Danmark inte har samma krav på sig som en bank i Sverige. Utan alla jobbar utifrån samma lagstiftning och alla har samma krav på sig. Så vad gör vi då på PTS? Vad är vårt uppdrag? Jag har valt att dela upp den här presentationen i 2 olika delar. Vad gör vi nu innan lagen träder i kraft? Hur förbereder vi oss? Hur implementerar vi den här lagstiftningen? Och den andra delen, vad gör vi då efter att lagen har trätt i kraft? Den första viktigaste punkten som vi gör nu innan lagen träder i kraft, det är ju som vi gör här idag. Vi delar med oss av information och kunskapsspridning. Vi anordnar seminarier. Vi har vår fantastiska digitala sida digin.nu där vi har information om vilka krav som gäller. Och vi försöker vara ute i så många kanaler som möjligt och informera så mycket som möjligt så att alla känner sig tillräckligt väl förberedda och informerade när lagen väl träder i kraft. Vi har också en samordnande myndighet. Det innebär att vi har ett extra ansvar att samordna de andra myndigheterna som också omfattas av lagen så att vi har samma bedömningar eller likartade bedömningar. Vi kommer också skriva föreskrifter som andra myndigheter kommer att tillämpa, vilket gör att vi kommer säkerställa så att de är införstådda med vad det innebär. Och som jag var inne på, vi har ett föreskriftsarbete. Vi har fått vissa bemyndiganden i lag och förordning som innebär att vi får föreskriva om vissa av de kraven som finns i tillgänglighetsdirektivet. Vi kommer också upprätta en tillsyns- och marknadskontrollsplan där det tydligt framgår vad det är vi kommer göra tillsyn på, vilka produkter vi kommer göra marknadskontroller på under det första året, för att det ska vara transparent och tydligt för er som berörs av det vad vi kommer kontrollera lite extra, men också för att lägga upp en plan för oss så att vi ser till så att vi kontrollerar det som vi tycker är viktigast utifrån de syften som finns med lagstiftningen. Och vi håller på med väldigt mycket internt förberedelsearbete. Vi rekryterar väldigt mycket personal, vi lägger upp processer och väldigt mycket internt arbete för att säkerställa att när lagen träder i kraft, då är vi redo att bemöta de behoven som ni har och de kraven som vi har på oss som förvaltningsmyndighet och ansvarig myndighet. Vad kommer vi göra efter att lagen träder i kraft då? Jo, vi kommer ju fortsätta att informera och kunskapssprida. Både till er som har varit här idag att fortsätta informera om kanske nya tolkningar eller de tillsyner som vi gör, vilka blir konsekvenserna av det för att ge ytterligare vägledning hur man kan jobba med tillgänglighetsfrågor.
Vi kommer fortsätta samordna de övriga myndigheterna. Övriga myndigheter har ett krav på sig att informera oss om vilken tillsyn som de kommer att göra för att vi ska kunna samordna det. Kanske sammanföra olika tillsyner mellan olika myndigheter som man gör det vid samma tillfälle. För att underlätta bördan för er som aktörer när vi kommer med förfrågningar om att inkomma med material. Vi kommer upprätta en funktion för hantering av klagomål. Det vill säga, tycker man att någon produkt eller någon tjänst inte uppfyller kraven som tillgänglighetsdirektivet och tillgänglighetslagen uppställer, då kan man höra av sig till PTS och säga det är till oss, så kommer vi väga in det när vi planerar vår tillsyn och våra marknadskontroller för att säkerställa så att även medborgarna som då använder de här tjänsterna ska kunna göra sin röst hörd via oss som myndighet. Och sist men inte minst, det som jag tror att många av er sitter och tänker på här, hur kommer det vara med tillsynen och marknadskontrollerna? Det är någonting som vi kommer sätta igång med när lagen väl har trätt i kraft. Och mina kollegor har ju berättat väldigt bra och tydligt kring vad den kommer att innebära. Men jag tänker att jag ska gå in lite övergripande på hur jag tänker kring då PTS roll i den här tillsynen och marknadskontrollerna. Det viktigaste att tänka på är att vi gör tillsyn och marknadskontroll för att säkerställa regelefterlevnaden. För att säkerställa att de krav som finns i lagstiftningen också efterlevs i praktiken. Det finns två olika former av tillsyn och marknadskontroller. Det är den planerade och den händelsestyrda. Den planerade, det är sånt som vi planerar långt i förväg utefter vissa parametrar när vi kommer göra tillsyn eller marknadskontroll. Och vi har den händelsestyrda som är mer beroende av omvärldshändelser. Får vi in väldigt mycket tips kring en viss produkt, ja, men då kan vi göra en händelsestyrd marknadskontroll kring den produkten. Eller kom det något scoop i media om en viss tjänst, ja, men då kan vi göra en händelsestyrd tillsyn just mot den tjänsten för att vi också ska vara alerta och agera där det behövs som mest. Men när vi väljer då vad vi kontrollerar så kommer vi också utgå från vad som är lagens syfte. Vi vill säkerställa så att det är en harmoniserad lagstiftning inom EU. Får vi höra från andra EU-länder att det är någonting som brister hos dem, ja, men då borde vi kontrollera samma sak för att säkerställa den fria inre marknaden. Vi vill givetvis göra våra insatser så att det innebär så mycket effekt för dem med funktionsnedsättningar så att det blir en så stor ökad tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning. Och vi vill prioritera att det är en sund konkurrens på marknaden så att ingen ska känna att det finns aktörer som inte uppfyller lagstiftningen som därmed får en fördel. Det kommer vi agera på också. Och hur kommer vi göra detta? Ja, men min kollega Hiba var inne på vilka verktyg vi har för att göra våra marknadskontroller. Det viktiga för oss är ju att se till så att det blir regelefterlevnad. Vi kommer vara väldigt mycket inriktade på dialoger för att säkerställa att om vi hittar en brist så kommer jag ha en dialog för att se till så att vi vill få aktörerna att frivilligt ändra sig så att man uppfyller tillgänglighetskraven. Skulle det efter en dialog inte vara så att kraven uppfylls så har vi också mer skarpa verktyg att ta till. Och det handlar om att utfärda vite eller sanktionsavgifter om en produkt eller tjänst inte uppfyller kraven. Så det är lite så jag tänker, men vårt primära syfte på PTS det är att säkerställa regelefterlevnaden och därför kommer vi göra tillsynen och marknadskontrollerna. För vi vill säkerställa en harmonisering inom EU, öka tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning och en sund konkurrens på en inre marknad. Tack!